på er och välkomna till en Q&A. Det var ett väldigt bra tag sedan jag gjorde en sist. Så jag kände att nej, men nu är det faktiskt dags igen. Så att ni har fått ställa frågor på min Insta-story som vanligt. Och alltså det blev lite som väntat. Det var verkligen bara frågor om mitt förhållande då. Och det, jag förstod ju att det skulle komma liksom. Alltså det är ju så att just nu på mina sociala medier så är det verkligen bara frågor om Carl, om mitt förhållande. Och sådär, vilket jag förstår. Alltså det gör jag verkligen. För att liksom såhär, kära någon, jag har hållit på med YouTube, ja, jag är inne på mitt 8:e år, och det har aldrig varit en kille i bilden. Och nu när det väl är det, så har folk otroligt mycket frågor. Folk är otroligt nyfikna och glada för min skull. Så att jag förstår det, det gör jag verkligen. Så att den här videon får helt enkelt bli typ såhär en förhållande Q&A typ. Tycker ni att det låter bra? Jag tror nästan att ni gör det, för ni vill veta allt. Everything. In i bokstavligen minsta detalj. Så ni fick ju då ställa frågor. Och alltså, det var ju verkligen mycket frågor nu riktat mot mig. Medans i videon där jag presenterade Carl så var det ju mer alltså så här vem han är. Och lite så här vad han tycker typ. Alltså så här. Ja, eller jag vet inte, jag minns inte ens det. Jag minns inte vad vi pratade om i den videon typ. Men nu var det liksom så här frågor till mig. Hur jag känner kring grejer. Och sådär. Så då får det bli en sån Q&A då helt enkelt. För att det är liksom ni som ställt frågor och det är ni som formar hur Q&A blir. Och nu får det bli så här helt enkelt. Alltså jag älskar så här hur förberedd jag är för att filma den här videon. Alltså på riktigt, alla mina batterin blinkar ju rött. Okej. Bra jobbat missan. Alltså det här kommer helt enkelt bli en liten blandad Q&A, men för det mesta dels om mitt förhållande, för att det var typ det enda folk undrade. Men det fanns lite andra frågor också som jag kan svara på. Hur går det med övningskörningen? Så jag har gjort, det är att jag började att köpa 10 stycken lektioner på körskolan. För att liksom så här komma igång. Det bästa är väl att ha en körlärare när man kör första gången, tänker jag. Liksom så här de första gångerna så. Men sen nu så kör jag hemma. Och det kommer jag göra ett tag så att jag liksom får den här körvanan. Men sen när jag väl har fått en mer körvana så kommer jag att ta fler lektioner för att ta mig ut på liksom så här motorväg, större städer och så. Men jag kör. Och jag måste säga att jag är rätt bra alltså. Tror ni mig eller? Hur har det gått med din ångest det senaste? Om man jämför liksom hur det är nu versus typ 2 år tillbaka så är det otroligt mycket bättre. Alltså verkligen. Men jag har ju fortfarande ångest. Och det jag har är ju liksom så här en generell ångest. Jag har inte konstant panikångest. Däremot har jag haft panikattacker under åren. Men för det mesta har jag bara en generell ångest då. Och det är någonting som jag har lärt mig att hantera och bara liksom acceptera snarare. Att det är så att jag får ångest i vissa sammanhang. Och att det är någonting jag får jobba på helt enkelt. Som sagt så har jag för det mesta bara en generell ångest och oro i mig. Men sen typ i lördags så fick jag en ångestattack. Och det var ett tag sedan jag fick en alltså så här seriös ångestattack. Så det tyckte jag var lite otäckt. Det var när jag var hos Carl. Och den utspelade sig så att jag fick jättesvårt att andas. Så att jag började så här, vad heter det, typ hyperventilera typ. Och sen så blev jag jätteyr och det började typ så här svartna framför ögonen på mig. Så det tyckte jag var otäckt. Just för att jag inte haft en ångestattack på ett tag. Utan det har ju generellt blivit mycket bättre. Så att det tyckte jag var lite jobbigt. För att jag hade trott att men nu börjar det ändå bli bättre. Och att jag fick den attacken så blev det lite så här att man typ föll tillbaka ett antal steg i recovering eller man ska säga. Sen jag vet ju inte om jag kommer någonsin bli frisk från ångest. Det kanske är någonting jag kommer ha för resten av mitt liv. Men jag tyckte ändå att det var lite så här seg typ. Så det är väl update på hur det går typ. Är det jobbigt att behöva åka tåg till din pojkvän? Tänker mest på din socialfobi. Och ångest vill jag lägga till. Alltså de första gångerna, alltså det var så jobbigt. Och jag fick ju, alltså jag fick grov ångest. Och jag, alltså bara socialfobin att vara bland massa folk. Att sitta bredvid en främling på tåg. Att behöva klara sig själv, liksom att ifall det är någonting och jag måste fråga någon och alltså bara det här att röra sig i folkmassor, det är ju någonting jag tycker är jobbigt. Så att i början var ju det en extrem utmaning att behöva utsätta sig för det. Men nu har jag gjort det så många gånger att jag börjar känna mig bekväm i den situationen och att jag klarar av det. Och det är ju hur bra som helst att jag nu klarar av den här situationen, att jag klarar mig
att ta mig till honom, liksom så här en resa på, ja men 5 timmar med olika tågbiten. Det är hur grymt som helst. Alltså Lisa för 2 år sedan hade inte klarat av det för 5 öre. Så det är verkligen ett jättebra framsteg för mig. Det är ju verkligen så att man måste göra saker flera gånger för att man ska kunna klara av det, kunna hantera ångest, social fobi och sådär. Och jag har ändå känt så här på det senaste att jag vill utsätta mig för sådana situationer, även fall det är fett jobbigt. Men jag känner ändå att jag vill utsätta mig för det för att kunna bli bättre. För att ja, det var skitjobbigt de första gångerna, men nu klarar jag ju av det. Så då kan jag bocka av det från listan att jag klarar av att åka kollektivt igen någorlunda bra. Och det är så jag vill liksom fortsätta att utsätta mig för grejer som är jobbigt för att kunna sen klara av dem. Hur känns det att vara i ett förhållande? Var det som du förväntat? Jag hade ju inga förväntningar överhuvudtaget, om jag ska vara ärlig. Jag visste inte vad jag väntade mig, för att jag hade liksom ingen erfarenhet av kärlek överhuvudtaget innan. Så att jag gick verkligen in i det här med ingen koll överhuvudtaget. Jag hade ingen aning om någonting helt enkelt. Så att var det som du förväntat? Jag hade inga förväntningar. Och hur det känns att vara i förhållande. Det känns skitbra, skulle jag säga. Hur reagerade din familj på att Carl är några år äldre än dig? Alltså det har bara varit positiva reaktioner. Och jag har märkt att de här frågorna om Carls ålder är ju oftast ställda från folk som är yngre, ett antal år yngre än mig. Och jag förstår att yngre kan tycka att det är lite konstigt, för att i den åldern så är liksom bara ett års skillnad extremt mycket, för att man växer så mycket på bara ett år. Men när man väl kommer upp i ålder så jämnar det ut sig väldigt mycket. Så att en åldersskillnad i ett förhållande när man är äldre är ju inte en jättestor grej jämfört med när man är yngre. Men sen såklart är det ju olika från person till person, för att alla har ju en olik typ av mognad. Både för Carls ålder, för min ålder. Det finns folk som är jättemogna för sin ålder, eller folk som är jätteomogna för sin ålder. Alltså det är verkligen individuellt. Men för oss har inte åldersskillnaden varit ett problem överhuvudtaget. Och inte för dem runt omkring, alltså så här familj. Mina föräldrar har bara varit positiva till det här förhållandet. Hur länge har du och Carl varit tillsammans? Vi började snacka och träffas för 3 månader sedan. Och vi har varit tillsammans officiellt, eller man ska säga, i 1 månad. Hur gammal är du? För att bryta av här lite med alla förhållandefrågor. Jag är 17, fyller 18 i mars. Så det ska bli fett skönt, bli mindre så. Kunna verkligen vara mer på fri fot, så att säga. Har du träffat Carls familj och har han någon gång träffat din? Han har träffat mina föräldrar. För att alltså, det är bara Ida som var hemma, och när han var här, han har varit här en gång, så var Ida inte här. Men han har träffat mina föräldrar en snabbis. Men det lär väl bli mer framöver så. Men det är ju så att han har ju inte möjlighet att åka till mig lika mycket som jag har att åka till honom. Just för att så hans arbetstider ser ut nu, så jobbar han måndag till fredag. Medan jag mer har ett flexibelt jobb och kan åka iväg mer. Men jag har träffat hans familj ett antal gånger. Vi har åkt ut till dem, alltså typ lite snabbis några gånger. Vi var där senast i lördags på middag. Och sen har jag varit med... Det var hans familj och familjekompisar. Vi var på trav. Det var väldigt nytt för mig. Men ja, så att ja, jag har träffat dem så. Och de verkar väldigt trevliga så. Är du ofta i Karlskrona nu för tiden? Ja, alltså det blir ju en del. Jag är väl där typ, ja vad kan det vara? Varannan helg typ. Sen nu, de senaste 2 veckorna har jag varit där båda helgerna. Just för att det har varit Alla hjärtans dag. Men annars är det väl typ varannan helg så. Och då är jag ju där från fredag till måndag. Så att jag är ju ett antal dagar då. Men just nu, så, som det ser ut med hans jobbtider, så blir det ju att jag är där på helger då. Just för att han jobbar ju hela dagarna annars liksom så. Är det jobbigt att ha distansförhållande? Alltså överlag nej. Just för att jag är ju så flexibel i mitt jobb, att jag kan alltså i stort sett åka iväg när som helst. Det är inte så att jag är fast här på grund av någonting, exempelvis skola eller någonting, utan jag är väldigt flexibel. Då har jag den möjligheten att åka ner till honom. Men det har inte han på samma sätt, just för att han har en helt annan jobbsituation än mig. Men just att jag har det så flexibelt, så är det inga problem. Jag åker mer gärna ner till honom. Men sen så är det liksom så att nej, jag kan ju inte åka till honom när jag vill. Jag kan ju liksom inte åka till honom och vara där över kvällen, för att det är ju liksom 5 timmars resa. Så det är ju segt på det sättet att
man inte bara kan träffas när man saknar varandra, utan det är ju mer till det så. Men ändå så är det liksom inga större problem så. Prata om tillit, förtroende och svartsjuka när det gäller distansförhållande. Jag vet att många är så här som har distansförhållande, att de typ är oroliga, såhär, ah, vad gör min partner nu? Vi har inte hört på ett x antal timmar. Men när jag typ gick in i det här förhållandet så typ bestämde jag mig lite för att jag inte kommer vara den som typ går runt och oroar mig för vad han håller på med. Man ska ju inte gå in i ett förhållande om man inte kan lita på den personen. Alltså då är det ingen idé överhuvudtaget att ha ett förhållande från första början. Och liksom från dag ett till när vi blev officiellt såhär tillsammans, utifrån det jag har kunnat lära känna honom på den tiden, så har jag inga som helst anledningar att gå runt och oroa mig. Och sen jag är ju otroligt lojal som person, att jag aldrig i mitt hela liv skulle göra någonting mot honom. Så han kan ju vara kolugn liksom såhär. Och jag har ju bestämt att jag ska tänka så om honom också. Och det är det jag upplever från honom också, utifrån vad jag har kunnat lära känna honom innan vi blev tillsammans liksom. Och sen tänker jag lite så här att snälla någon, han är en vuxen människa, han är mogen och han vet vad som är rätt och fel. Jag behöver inte gå runt och oroa mig. Och just det här, det är ju A och O i ett förhållande att man litar på varandra. Och sen är det ju viktigt såklart i förhållande att man pratar om tillit och förtroende och bara i allmänhet att man är öppna med varandra. Och det är ju vi. Och utifrån våra samtal vi har haft så, ja, det känns väldigt bra och det finns ingenting att oroa sig för. Känner du dig trygg med din pojkvän? Och absolut känner jag mig trygg. Det måste man ju göra i ett förhållande. Och jag tänker kring min ångest, så han är ju medveten, han vet om min ångest och vi har pratat om det och jag har fått ångestattack framför honom. Han är medveten och han finns där till hands, eller vad man ska säga. Jag har ju verkligen hittat så här en trygg punkt, eller vad man ska säga, just för att jag har varit väldigt otrygg under åren på grund av allt som har hänt och alla situationer jag har varit i som har varit pest. Det här har jag ju sagt till honom, att när han typ kramar om mig så känns det bara som att det är liksom no care in the world. Alltså det kan inte rubba mig typ. Så att det är jätteskönt. Och, men sen är ju han mer extrovert i personligheten och det tycker jag också är väldigt skönt. Då blir det liksom så här i sociala sammanhang att han sköter det där lite. Han har koll. Det har inte jag. Hur tänker du med boendet? Blir det Karlskrona till sommaren? Alltså vad jag vet så kommer jag inte flytta dit till sommaren, om det är det du syftar på. Men jag tror ju absolut att jag kommer, alltså hänga där mer när Karl typ har semester. Jag tror att jag kommer ha möjlighet att kunna vara där längre. För att nu är det mer alltså över en helg. Ni förstår. Har du och Karl några planer på att flytta ihop? I så fall vart? Alltså nej, jag kan inte påstå att vi har några planer att flytta ihop. Alltså vi har väl inte riktigt pratat om det. Det enda är väl att vi har sagt så här, ja men fy vad nice hade varit att bo tillsammans typ. Alltså önsketänk typ. Men det är väl inte någonting som är på gång. Ja, det har väl inte varit på tal på det sättet. Men däremot så ser jag mig såklart bo med honom i framtiden. Alltså jag har inte tänkt något annat. Och det är ju samma sak som jag har pratat om i min senaste mukbang. Att jag går ju inte in i ett förhållande om jag inte ser en framtid med den personen. Liksom vad är poängen då? Så att jag absolut så ser jag mig bo med honom i framtiden. När vet jag inte. Så. Stämde Karl överens med dina förväntningar på hur du tänkte dig honom? Som vi sa i vloggen där Karl var med så snackade vi i 3 veckor innan vi träffades för första gången. Alltså det var ju liksom såhär lära känna frågor. Typ vad den andra sysslar med, vem 17 är den andra personen, lite så typ. Och jag kan väl inte påstå att jag hade så mycket förväntningar heller kring det här. Jag upplevde väl honom utifrån alltså det vi hade snackat innan vi träffades, att han verkade alltså ordentlig och vettig. Och det var det jag var ute efter. Och han verkade ändå så här rätt chill, low key typ. Och det stämde ju bra. Han är ju väldigt vettig och han är mogen och han är low key. Så att jag antar väl att det stämde bra överens. Men sen har jag fått ännu bättre uppfattning av honom när jag väl lärde känna honom. För att det var ju liksom så här, såklart som vi sa i den videon, att första gången man träffas det är ju en viss typ av stämning och man är ju inte helt sig själv för att båda är ju nervösa och sådär. Så att när han blev mer bekväm och jag likaså så gillade jag honom ännu mer, just för att då fick jag se ännu mer av de där sidorna. Hur många barn vill du ha i framtiden? Alltså så här, när jag har pratat om så här barn tidigare så har jag sagt ofta, eller jag har väl alltid sagt att jag har velat vara en ung mamma. När jag var liten så tänkte jag så här, men jag kommer bli en ung mamma liksom. Men nu så här när jag börjar komma upp i det här ung mamma stadiet, att det börjar närma sig där man är en ung mamma, så tänker jag bara nej alltså. Jag har väl ändrat lite uppfattning kring det där. Det har jag minst sagt. För att när jag var liten då var det liksom så långt borta
starta det där, att jag tänkte att ja, men det kan väl vara kul. Men nu när jag börjar närma mig den typ av ålder där man anses som en ung mamma, så tänker jag bara, nej, jag vill inte ha barn nu. Och sen, som jag har sagt i en tidigare video, så är min största rädsla i livet förlossningar. Liksom, jag är inte rädd för döden, men jag är livrädd för förlossningar. Så att jag lär ju inte bli en ung mamma, nej. Men ja, barn vill man väl ha. Men när och hur många vet jag inte. Jag känner att jag först måste vänja mig med tanken av att gå igenom en förlossning. Och det är jag inte nära än. Festar du mycket? Jag har aldrig varit på fest. Och jag dricker inte alkohol och inte gjort det heller för den delen. Men däremot så är inte jag emot alkohol i sig. Men däremot har jag tagit det beslutet att jag inte känner för att dricka alkohol. Nu tar vi sista frågan för den här videon. Och jag har fått många typer av såna här frågor. Och jag har ju märkt att det är ju från folk som är mycket yngre än vad jag är. Och det är då, hur många gånger har du pussat din pojkvän? Har ni grovhånglat? Hur många gånger har ni gjort det här och det här och det här? Mycket sådana frågor. Jag förstår ju att yngre undrar det här. Just för att förhållanden när man var liten, jag har ingen erfarenhet av det, men jag har sett det så. Och det är ju liksom att man pussas bara under sanning eller konka typ. Men när man kommer upp i ålder så ser det ju lite annorlunda ut. Alltså jag vet ärligt talat inte vad jag ska svara på den här frågan, för att den är så lustig. Alltså det är inte så att vi så här håller räkningen på hur många gånger vi kysser varandra. Utan det händer ju frequently liksom. Ja, kära någon. Lustig fråga. Nu har jag svarat på så otroligt mycket frågor. Och jag hoppas att ni är nöjda med svaren. Jag har gjort mitt bästa. Jag hoppas att ni tyckte det var kul med den här Q&A. Ta gärna och likea den i så fall. Ta jättegärna och prenumerera om ni inte har gjort det. Och klicka i klockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!